måste ta reda på vem säg det där. Ursäkta, frun är det ägget ditt. Jag kunde inte ta en bygg och det är mina klorna. Jag kunde bara inte märka det samma färg som detta skal. En griffin, ha, inte en chans. Låt oss koka det med hollandaise. Detta ägget inte för att äta. Vi kan steka det också. Dessutom syster, den är det hennes. Men hon har vingar. Och hon har bells. Och däggdjur lägger inte ägg så vill det inte en monotema. En monotema? Som näbbdjur är hennes också tror jag. Hej killar, det är inte mig. Jag visste det. Att tant. Låt oss blada det med gräde. Och den har vi som en år. Kan vara en drake eller en anka. Det måste du ha den anka all Mr. Hasfru eller make. Ursäkta mig. Oh, hallå där. Det är Benedikt från säsonget. Så någon ex Benedikt, vacko snälla. Ha det pretty cow. Hej Benny, är det här din son? Tyvärr unga vänner, det är inte jag. Jag försöker försörja mig för ett skatspels liv är jobbigt. Och glöm att vi frågar. Han är så en drag. Gacha är det romantikor. Det där ägget ser gott ut. Vi kan göra en quiz, Loran. Ja, har det. Bra rörning där, Koko. Tack så mycket. Åh, det är inte mycket, men jag missade Lucien. Ja, det gjorde jag också. Ja, det har. Åh nej, det kommer att ställa upp brödet. Och borta så ska jag titta på sus ni också. Det är hon av Cerebus. Ett i det ägget. Just välta. Jag har en ny varkera. Jag antar jag måste gå på en diet.